är nog mer än en hästkraft här. Den här var ju den som var nyast av motorerna. Sen har den här varit i Tyskland och blev uppdaterad till en 08-motor. Nu går den i som reservmotor. Laddad. Det gick väl ur med lite då, men det kommer jag tillbaks. Idag är det race. Jävlar. And then when the oversteer comes, it's like if you hit oil. Allt är bara konstigt. Jag är helt förvirrad. Jag vet inte vad som händer. Men när det är kval så är det kval och då kan väl allting hända. Vi hade en betydligt bättre bil i kvalet, men vi är totalt fuckade upp däckstrategin. Så det är som det. Vi har gjort några förändringar nu och fick väl upp kanske en 10-12 grader på däcken, men vi behöver ytterligare en 10-15 grader till. Så det var inget bra. Hello, stopp, stopp, jag gör för sidan från Robadonje, finns sidan för stopp, går det till den tredje bilen, men det är Robadonje. Jag startade 17 eller 18 och så körde jag upp till 7a. Lite på egna omkörningar och taktik och några på att de gjorde bort så jag körde av och körde ihop och så. Bra pace. Jag tyckte jag hade kontroll på loppet och kunde köra för seger, tyckte jag. Men fick en drive-through helt enkelt, så tappade jättemycket tid. Jaja, vi är med. Man tar upp nästa. Då blir det seger däremot.